Maria Prins, andra plats i Matverk 2013 med ditt Eskilstuna bryggarebröd. Hur känns det? Det känns bara ashärligt. Tänk, vad gjorde att du fick det andra priset? Vad sa juryn? Jag tror att juryn tyckte att det var roligt att det här är en demokratisk produkt. En bröd är en vardaglig produkt. Det angår många människor. Vi köper mycket bröd, vi äter mycket bröd i Sverige. Och att vi har försökt att göra en uppdatering utav en älskad limpa. Sen tyckte de väl också att den var väldigt god, om jag har förstått det rätt. Ja, det är ju det första naturligtvis. Den är jättegod och juryn höll med. Så vi är jätteglada för det. Och då säger vi så här, är ni överraskade? Jag hade väl hoppats att vi skulle komma med. Så att vi är jätteglada, det är klart vi är överraskade. Men jag hade verkligen hoppats. Jag tycker att det här brödet förtjänar den här andra platsen. Vad härligt att höra. Nu, vad gör vi i, eller vad ska Sörmland göra nu för att dra nytta av den här placeringen? Det är ju ändå på andra plats i en nationell tävling om produktutveckling. Ja, vi ska naturligtvis bearbeta våra handlare runt om i Sörmland. Ja, det här brödet ska vara tillgängligt för många. Många ska kunna köpa det, många ska kunna inse att man kan göra någonting väldigt läckert utav en sån här vardagsprodukt. Så att jag hoppas att vi ska kunna göra den tillgänglig i Sörmland. Och sen är det ju nu alltså Sörmlands kronjuvel. Alltså det är ju alla mathantverkare och odlare ser upp nu till och ni blir förebilder och är inspirerade till nästa års matverk 2014. Då ska det vara ännu mer spännande tävlingsbidrag från Sörmland då kanske. Ja, det hoppas vi verkligen. Vi hoppas att det kommer att bara bli en jätteflora. Framförallt att vi får fler bidrag till den sörmländska finalen. Att fler blir inspirerade av att göra det här roliga samarbetet. För det är mycket av själva grejen med den här tävlingen. Att träffa och att utbyta idéer och smaka på varandras produkter och vidareutveckla. Så det hoppas jag och tror att vi blir fler bidrag. Så det gastronomiska samtalet som grund för det kreativa arbetet, det har givit frukt det här med bryggarebrödet? Ja, men du vet, vi älskar att samtala om mat och smaka och mötas över mat. Så det gastronomiska samtalet är otroligt viktigt för att vi ska höja kvaliteten för alla. Mat överallt, till alla. Tack Maria och grattis! Stort tack Hans. Tack själv.